God morgon allihopa, jag viskar lite för idag är Alex födelsedag så jag håller på att förbereda lite frukost till honom. Förhoppningsvis, eller när jag gick därifrån så låg jag först fortfarande och sov. Så jag håller på att fixa lite frukost nu. Och jag ber om ursäkt om ljudet där utanför, jag håller på att bygga någonting på gården. Eller ja, huset bredvid oss. Hur som helst så ja, det blir bruschetta. Så det håller jag på att göra just nu. Så let's go. Nu är det klart alltså, men ska jag bära in där och sjunga lite. Så jag vet inte riktigt hur jag ska få till det. Jag kan ju inte filma samtidigt som jag bär på det där. Så jag kanske ska smita ut och se om jag kan ställa kameran någonstans först. Vi får se. Nu kör vi. Jag må ha leva, jag må ha leva, jag må ha leva ut i hundrade år. Jag visst ska ha leva, jag visst ska ha leva, jag visst ska ha leva ut i hundrade år. Grattis! Oj, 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 nej. God morgon. God morgon. Hur mår det? Hur mår du, 22-åringen? Gammal. Svider i halsen när man vaknar. Nu får du blåsa ut den här. Som gamling. Jag får blåsa ut. Way. Det var jättefint. Har du stått och gjort bruschetta? Ja. Det var fint. Först och främst. Jag vill säga A for effort. Det här är ju bra grej. Det är bra. Ser till mig riktigt ut. Ja, nej, vi ses sen. Lite frukost på sängen. Jag ska hämta, det kommer mer mat också. Ja. Så jag hämtar det. Så vi ska käka lite. Ja. Vem vann nyss över födelsedagsmålet på FIFA? Ja, streaken fortsätter. Jag förlorar alltid på min födelsedag. Det blev 3-2 till mig då. Känner vi jävligt bra. Hur länge sedan var jag spelat FIFA? Typ 2 år sedan? Ja, det var i Berlin. Aj, jävlar. Berlin, ja, det var jävligt länge sedan. Det var senaste gången. Det var typ... Det var när jag fyllde 18, så det är över 2 år sedan det. Alltså grejen är den att du har ju någon konstig talang. Alltså hon beräknar... Alltså hon är så här helt duglig på att passa. Och hon beräknar skottkraften. För alla som spelar FIFA vet ju att man liksom måste trycka... På liksom cirkel om det är PS4. Alltså inte alltså inte för hårt liksom. För då åker det ju över. Mm. Men hon liksom, hon gör det där så jävla. Ja, jag känner mig jävligt stolt. Alltså vad ska jag säga. Det där är mycket. Här kommer snygga målet. Det är en stolpe in. Stolpe in. Jävla snyggt. Här är min tors i slutet. Jävla skit. Vad fan ska jag missa då? Just det. Alltså nu visar vi någon typ av bild här till folk att jag är dålig på FIFA. Det är inte fallet. Alltså jag drar ju ner på tempot. Men sluta håll på och kom på med ursäkter för att jag vann. Nej, Nicole är jävligt bra på det. Ja, tack. Det ska jag ha. Nu är vi på väg till Mävlarpaviljongen för att käka lite lunch vid vattnet. För det är sol. Jag tänkte sitta ut där. Varken du eller jag har varit där men har tänkt på att gå dit. Så att, tyckte vi att idag var en bra dag. Ja, det känns jävligt stekigt liksom. Och den här dagen är ju jävligt stekig. Så ja. vi kör på det. Jag tror att det är 23 grader nu alltså. Ja. Så varmt i solen. Nu ser vi det. Oj, jävlar vad ljust. Ja, nu ser vi det. Så vi återkommer med lite mat typ. Okej, bra. Tja. Ja, nu sitter vi här på den här paviljongen och väntar på att få in mat. Du beställde en burgare och jag tog musslor. Så vi tog in lite öl. Så ja, jättehärligt här i alla fall. Rekommenderar det. Och vi lunchar inte så mycket folk så att, om ni har tid så gå hit på lunch. Det är fint här. Yeah.
Okej, nu så här, vi är på väg mot middag nu. Och middagsdags. Middagsdags. På drumroll. Så. Va? På, alltså vart vi ska käka. På, aha. På thai-båten. Ja, thai-båten. Det är väldigt nära och smidigt. Bara ner för gatan här så är vi där. Så närmare restauranger är svårt att hitta. Ja, faktiskt. Ja. Men jag tror att vi gör så här att vi skickar er på en liten vandring på festen jag hade i lördags. Ja, just det. För lite footage därifrån och sen ses vi ner på restaurangen då. Så kör vi. Vi kör på det, okej? Bra. Grattis på födelsedagen, Brax. Hur känns det? Vad säger du? Hur känns det? Hur känns? Ja. Vad gammal gaggi. Ja, det känns så jävla fint. Okej, nu är vi klara här. Mm, nu har vi käkat. Väldigt mätta. Nu står vi och njuter av den här sandstranden som de har här. Så hit får man gå om man ska ta en drink. Ja, det var en jävligt trevlig drink här. Mm. Jag drack en frozen mojito. Den var suveränt god. Och du drack någon passion fruit. Nej, jag drack daiquiri. Ja, men det var med passion fruit. Ja, exakt. Men det var ju grejen med det. Alltså, ska man vara ärlig så maten är ju lite overpriced. Maten är ju väldigt jävla overpriced. Det är liksom över 200 spänn för vanliga liksom thai-rätter. Så vi säger så här. Det är fint dekorerat. Asnice här inne liksom och det är så, men alltså värt med drinkar fast inte så värt med thai-maten kanske. Plus du kan inte få elefanterna. Ja, precis. Ja, men det är värt att gå hit. Ja, men vi kör på det. Det blir asbra. Ja. Men vi ska även kolla på hockey nu och köra lite efterdrinkar. Så vi ses då. Ja, vi. Ciao. Utom att jag är väldigt ordentlig. Fan vad högt den flög. Det var jätteroligt. Jag sa ju det. Det var ju jätteroligt. Stökigt. Jävlar, nu är vi bort. Tjena, men då hoppas jag att ni fick se en jävligt trevlig vlogg här på min lilla födelsedag. Så kommer vi ut med mycket mer content här i sommar. Det är ju nice när det är fint väder. Då kan man blir mer motiverad liksom. Det är inom allt. Och så ja. Så se till att likea, subscriba. Och så ses vi snart. Ciao.